Ja. Den hade ju samma som den lilla sång. Ja. Då har... Nu har jag glömt koppla in micken till kameran, men jag ska bara filma när vi kör över bron, tänkte jag. Nej, det behövs inte. Det kommer inte höra något. Det kommer inte höras någonting ändå. Men nu har vi varit vid utsiktsplatsen och så ska vi över bron mot Danmark. Här vid och sen så byter jag den. Nu pep den. Ja. Inte? Ja, jag stannar till höger här borta. Är du redo? Då kör vi direkt. Ja. Nej. Vad sa du att det är Iron Man? And this man, Christian, hur går det? Jaha. Så fan att vi hamnar här precis när det är det. Vad fan skulle vi in här nu? Vi skulle ju skitigt att köra igenom stan. Helvete vad folk är här. Ja, vi missade, jag tog en avfart och han en avfart. Men vi börjar närma oss den danska teten i alla fall. Vi har varit en timme inne i Köpenhamn. Men jag tror jag kan hitta honom genom att köra här kanske. Ska se. Här var ju... Nej, water crossing. Helvete vad det var stopp här då. Men nu är ju klockan snart 8:30 och vi har hittat en naturfriluftscamping tror vi. Hur ser det ut där nere, Tobbe? Jaha, vi är inte ens framme. Nu ska vi se Tysmossen. Nu är vi framme på en naturcamping. Fullpackad. Klockan är 8:30 snart. Det blir mörkt när som helst. Nu håller vi på att packa ihop en jättefin morgon. Det är redan svettigt men det har varit fuktigt i natt. Jag börjar på dag 2. Och vi insåg i morse att detta är, eller igår kväll, att detta är ju en nudistcamping. Det såg vi i morse också. Men då fortsätter vi ner mot Tyskland. Ett litet stopp för att fylla på lite vätska. Det behövs ju. När det är så här varmt så är det ju sjukt viktigt. Men det går bra. Det är kul detta. Ja, det här var ju mysigt med vattnet i sidan. Jag tycker det är coolt att köra i alléer.
hette detta stället? Var det Möns? Nej, det var ön som hette Möns. Stege. Ja. Mysigt var det i alla fall. Så 15% nerför, och jag som hatar nerförsbackar, det är som gjutet. Men då går det väl 15% utför sen också då. Då ska vi se, vi är ju... Det dumma här när man har spåret är att man kan inte kolla hur långt det är kvar av spåret. Eller kan man det? Jag tror inte heller det är färddata. Nej, precis. Ja. Ja, vi ska ta oss till Rödby i alla fall. Ja, vi glider fram och ställer mig här framme. Så, då blir det båt. Nu är vi framme i Rödby. Drygt 30 mil. Och det har varit varmt, 25 grader. Så då är man jag är rätt sliten. Då ska vi handla lite dricka, lite vatten och juice. Och sen ska vi hitta en camping. Så länge är solen högre upp än vad den var igår när vi började leta camping. Ja, vi får se vad vi hittar. Då var vi framme på campingen. Håller på att sätta upp tältet. Och det har blandats en kall. Fast den är inte kall, den är ju snarare fesljummen. Ja, nu är vi uppställda, redo för natten.